Ja, tjena, då var det dags igen. Match 1, Huddersfield, Manchester United. Garanterat kommer United vinna det här. Det är ingen snack om den saken. Vad fan är det här för någonting? Det ser helt förjävligt ut. Vad är frågan om? Moberg. Vet du vad det här är? Spikar. Det är det du kan. Kom, ska jag hjälpa dig med garderingarna. Ja, förra veckan då hade vi 8 stycken 10 rätt. Vi fick in alla 5 spikarna för andra veckan i rad. Spräcker då på 3 halvgarderingar och det är alldeles för mycket. Och det är kanske det bra då att Wassberg är här och hjälper till så att det blir en ordning på torpet. Men veckans rad igen då. United spik match nummer 1 och match 2 sitter hemma mot Burnley. Det blir också spik. Det är för stor skillnad på de här 2 lagen. Och då undrar jag lite grann vilka halvgarderingar här Wassberg har att komma med. Vi garderar match 6, 7 och 8. Kryss 2 i samtliga 3. Och det kommer sitta? Det gör det garanterat. Ja, då får vi tacka för det. Ni har själva svårare, så där är det inte. Sen spikar vi också match 13. AFC Eskilstuna mot Elfsborg. Jag går i god för 2:an där. AFC är inte slagna i teorin, men i praktiken. 2:a match 13. Ja, det var allt för denna gång. Och glöm inte att på lördag startar Stryktips SM 64 rader. Hoppas att några av våra idéer kan passa så att du blir en riktig vinnare på lördag. Hela förslaget som vanligt här nere under videon. Lycka till nu, så ses vi på lördag. Ses vi inte på lördag.